Hej och välkommen att be med mig Mats Enander. Efter att ha kommit hemifrån Etiopien så är jag fylld av både glädje över församlingen som lever så kraftfullt och utåtriktat och växer till i Mekanes Jesuskyrkan kyrkan. Och samtidigt bekymrad och sorgsen över motsättningarna i landet som hotar att leda till svåra svårt krig nästan, inbördeskrig och som man ber mycket för. Ikväll så får vi be för Etiopien men vi får också be för Sverige och de bekymmer och de utmaningar som vi står för. Vi kallar det att be, vi kallar det att söka den stadens bästa där vi bor. Så låt oss be. Herre Jesus Kristus. Tack för ditt löfte att du alltid är med oss. Att du alltid finns hos oss. Att vi aldrig behöver tvivla på dina löften. Du har lovat att vara med oss alla dagar till tidens slut. Idag vill vi be, Herre, för oss själva. Vi ber för var och en av oss att vi skulle få känna och erfara gåvan som du har gett. Det eviga livet och trösten i korset där du dog för oss. Tack också för gemenskapen i kyrkan, i din kropp. Och Vi ber Herre för vår svenska kyrka. Vi ber för kristenheten i Sverige. Att den skulle få vara allt mer fokuserad och enträget hålla fast vid dig, Jesus Kristus. Du som är huvudet för vår kyrka. Vi tackar dig för att du kallar nya människor in i kyrkan och vi ber att kyrkan ska väckas och få liv och allt mer kunna vara ett salt och ett ljus i vårt land. Herre, så ber vi för vårt land för Sverige. Vi ber för alla myndigheter och deras ansvar att sköta om och ta hand om människor. Vi ber för polisen, vi ber för politikerna, vi ber för dem som står i ledande ställning i de olika kommunerna. är vi tackar dig för att du vill ge kraft, för att du vill utrusta att du vill ge kraft från himlen. Och vi ber om dina änglars beskydd, dina, din Andes ledning till alla. Och vi ber att både under och tecken ska få ske i vårt land för att du verkar och för att din kyrka är aktiv. är Jesus, och särskilt hos riksdag och regering. Och när man diskuterar integrationen de här stora utmaningarna. När man diskuterar eh, problemen i våra förorter. Gängskjutningar och sprängningar. Hur man ska göra. Herre, kom du med klarsyn. Kom du med kraft och visa hur Sverige kan bli ett kristet land igen. Där lösningen finns hos dig. Ja, vi ber särskilt för de politiska ledare, här som har en tro på dig som längtar och ber till dig varje dag för sitt uppdrag. Vi ber Herre Jesus, kom till dem och ge dem vishet och ledning och styrka. Herre, tack för att du också är med vår kung och vårt, vår drottning och hela hovet. Tack Jesus för att du är den store kungen, att du är vår Kung som vi får tillbe och ära och som vi får leva nära alla dagar. Herre, vi överlämnar oss själva och allt vad vi har i dina händer. Så ber vi tillsammans som Jesus lärt oss. Fader vår som är i himmelen. Helgat var det ditt namn. Tillkommer ditt rike, sker din vilja, så som i himmelen, så och på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag och förlåt oss våra skulder så som och vi förlåta dem oss skyldiga är. Och inled oss icke i frestelse utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt och makten och härligheten i evighet. Amen. väl välsigne dig och bevare dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vare dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen.